Her går det først en stor bulle, så går det inn der. Der legger man handen. Og der skal inte kännas någonting alls. Det ska vara tyst, stilla och inte glidet. Sen är det så här att det är inte där jag tryckte som knäleden sitter. Ni kan känna knäleden om ni ber hästen ta upp benet lite. Där sitter den. Så här, det är bara lite senor och ligament och sånt.